är ofta det taktiska lopp, 1500 meter. Och det gäller ju också då att inte hamna i för mycket trängsel där det är risk att man kan ramla eller fastna på någons spikskor. Så att Jakob tryckte till lite, ja, tryckte till, såg till att han inte hamnar i trubbel där. Början i starten, nu är han trea. Det är Marius Probst, tysken, som anför. Denisel, fransmannen, och så Jakob Ingebrigtsen på tredje plats. Lewandowski bakom norrmannen. Inne i sargen där, i röda shorts. Jag tror att Jakob Ingebrigtsen trivs ganska bra i den positionen han har just nu. Ja, han kan ligga och bevaka där och undvika trubbel förstås, vill han göra. Det är ändå tillräckligt hög fart för att det inte ska bli den där riktiga gröten. Ja, oförändrat är det. Här i finalen på 1500 meter. Så går väl ändå han upp här nu. Jämsidigt med tysken, går förbi, så kommer Gomez, spanjoren, fram. Ingebrigtsen på andra plats. Lewandowski håller koll på dem där framme, ser till att vara med. Lägger sig bakom Ingebrigtsen. Gomez, Ingebrigtsen, Probst, Lewandowski. Det är de fyra första. Jag tror nog att Jakob tänker i alla fall att han ska lägga upp en avslutning i flera steg med flera tempoökningar. Han har Lewandowski med sig där bakom som tassar med, och han vet vi ju är en ruskigt stark avslutare, så att han vill nog gärna ha hängt av honom innan ett eventuellt upplopp. 1000 meter passerade. Då börjar det närma sig avgörandet nu i finalen på 1500. Gomez före Ingebrigtsen, Lewandowski bevakar hela tiden, vill inte släppa norrmannens rygg, och så går han upp då Ingebrigtsen, får sin liten knuff av Gomez. Och Lewandowski, kan han passera spanjoren? Han lägger sig bakom, och det dras ut nu när Jakob Ingebrigtsen trycker på. Kanske det första av de här stegen då, som du pratar om, Kajsa, som han lägger till här. Och då är de tre, kanske fyra, och de är tre som är loss. Lewandowski går förbi spanjoren, går han hela vägen fram? Det gör han. Han passerar Ingebrigtsen nu med varvet kvar. Marcin Lewandowski, Jakob Ingebrigtsen, det blir en duell om guldet här. Lewandowski, den regerande mästaren, i ledningen när vi närmar oss den sista kurvan. Lewandowski ser oerhört stark ut här. Så viker väl Ingebrigtsen ut nu och utmanar, men han kan inte det. Utan Lewandowski är det som kommer vinna. Det blir polsk seger. Lewandowski vinner för Jakob Ingebrigtsen. Och det blir spanskt på tredje plats. Det blev ingen dubbel den här gången för norrmannen. Nej, det blev inte det. Och han har inte riktigt den farten som Lewandowski har upp på upploppet här. Och skulle behövt att hänga av honom tidigare om han skulle haft chans. Så att han får nöja sig med silvret. Lewandowski vinner igen alltså. Ah, han ser besviken ut, Jakob. Kommer härifrån då med ett guld och ett silver ändå. 18-årige norrmannen. Inte fy skam förstås, men det är klart han ville vinna det här. Det var tydligt. Ja, sista 7-8 månaderna så har han ju tagit 3 EM-guld och nu får han sitt första silver. Men han skulle ju aldrig ha släppt förbi honom här. Han skulle behövt lägga på det där sista trycket själv. Men det var som att han skulle vänta precis innan sista varvet började. Att han hade en plan där. Men
han ju inte med när Lewandowski tryckte sig förbi precis innan sista varvet då. Och här finns inte den där sista fartökningen, utan det är Lewandowski som står för den. Ja, han är ju så duktig på det, precis som sin landsman Adam Schott, så har de ju den där överväxeln de kan lägga in sista 200 meterna. Lewandowski, Ingebrigtsen, Gomez, etta, tvåa och trea i finalen på 1500 meter.